Fönhus är inne i Bamsefars rike nå. Och vid en gammal tömmerby i Marka möter han John P. Eide. En av de sista som var med och sköt björn i gränsedistriktet. Ja, här mötes alltså en björnejäger och en björnefreder. Jag har nu varit med på björnejakt i min tid. Från 1950 till 20 var ute flera gånger till björn. Men den där var 50 år sedan. Och hvis jag möter en björn idag så vill jag inte rätta börsa emot den. Men jag vill helst gå fram och ta den i labben och se som så. God dag, Bamsefar, jag hoppas det står bra till. Jag går som sagt in för björnefredning med enkelt undantag att skabjörn kan skjutas. Nu var du med och scoutade den näst sista björn här i dessa trakter, var det inte så? Hur gick det först det? Ja, det var under älgjakten i 1963. Vi höll på att skulle ta en älg om ut på dagen. Då fick vi besked om att en hade sett en björn 15 kilometer högre upp än vi var. Så då, när vi var färdiga med älgen, så reste vi uppover och blev någon timme efter björn. Vi satte ut hållinne som vi kallar. Det vill säga skyttelinjet och skyttejägare. Någon gick på stacking. Två gutter som är sända upp under fjället. De fick nog stack i vägen björn. Så den kom 30-40 meter ifrån mig och svågen min. Så räcker vi efter spåret. Fick jag björnen på den här hållinjen. Så där är inte sina dagar. Ja. Är det, tror du det är någon fast björnstamma eller en björn som kommer från Sverige? Jag tror det är en fast stamma i alla fall man vill ta med. Jag tar Ängeldalen och Trysil, jag delar till Rendalen och Åmot. För jag har varit bort i björn Sia under älgjakten. Utom det så är det en, har det varit björn som jag tror är binne med unge. Cirka en kilometer ifrån där har jag bor med 2 års millarång i 65 och 67 och jag gick ut mörtur tidigt om våren. Men de sista par åren har han inte tagit sau som du vet om alltså? Inte nog de sista par åren, men jag är uppmärksam på det vi hörde att den var ta in sau den gången vi sköt björn. Där rösta på Österfjället och där trai tradej. Där rösta på Österfjället och där trai tradej. Där skauten gammal bäst var en björn trai tradej. Där skauten gammal bäst var en björn trai tradej. Trallalalalala, trallalalalala. Den flodden barn hemmat och så vart det björn sådd. Den flodden och barn hemmat och så vart det björn sådd. Och efterpå så dansade den så trai tralej. Och efterpå så dansade den så trai tralej. Åh!